Okej, nu verkar det faktiskt som att det funkar. Att det blev en text bakom mig. Jag har varit på en reading av David Aubens Summer 1976 på Playhouse Teater. Den första readingen för säsongen. Yes! Jag dricker te. Och jag är så nöjd att jag fick tillbaka, att jag liksom kan det här bakom mig. Så snyggt. Kardemumma-te. I alla fall. Det här kommer bara vara en kort grej, för jag känner att jag vill liksom bara säga att gå och se en reading. Det här var en väldigt bra reading. De hade fel på sitt luftkonditioneringssystem. Så någonstans mitt uppe i alltihopa så satt jag bredvid, jag gick med Lisa, Nathalie och jag gick. De är två arbetskamrater. Och plötsligt så märker jag att Nathalie sitter så här. Och så mäter jag Lisas blick över. Och Lisa sitter och håller på att skratta ihjäl sig. Och Nathalie bara vaknar efter en stund och bara... Men hon tyckte det var bra, hon vill gå på det igen. Det var nog bara att hon har jobbat väldigt mycket och inte van att gå på reading och dålig luft. Om ni har några frågor så fråga. Det är som sagt, Playhouse har 6 readings om året, 3 per säsong. Man går in på deras sida och köper biljetter. Nu ska vi se här, nästa gång har de. Den här som jag sett nu, den heter... nu gör jag för mycket på en gång. Nu ska vi se här. Playhouse. Playhouse. Det är så att jag tänker att jag är trött och så ska jag göra. Så börjar jag liksom bubbly-babbla och sen plötsligt är jag pigg igen. Jag tror att det är ren panik. Nu ska vi se readings. Playhouse readings. Så idag var det då den 25. Så då var det en. Och sen så nästa reading är måndag den 23 oktober. Då är det en reading av... Joe Clifford, skotsk dramatiker, som heter Everyone. Bilden som är en kille som står... Jag tror att det är en kille. Jag tror att det är en tjej. Det är en tjej som står så här. Med armarna ut, lite som har blivit skjutet, eller jag vet inte. Och det, texten som... Nu försöker jag bara ställa in det här nämligen. Det är en alldeles vanlig morgon när en objuden gäst plötsligt dyker upp och ställer livet på ända för Mary, Joe och deras två barn. En grisbande pjäs av den prisbelönta skotska dramatikern Joe Clifford. Nu ska vi se. En objuden pjäs precis dyker upp och ser allt på ända. Vad kan det vara? Spännande, eller hur? Köp biljetter måndag den 23 oktober klockan 19.00. Det kostar 100 kronor tror jag det är. Det är så värt det. Och jag lovar att de kommer säkert ha en bättre luftkonditionering den gången. Nästa reading, den sista för året, är en... föreställning som heter Lucy och gjord av... Ja, här har de lyckats att inte skriva... Vänta, nu läs mer och boka då. Ska vi se. Lucy, en främling i hemmet. Katastrof eller frälsning? Som ensamstående mamma och röntgenläkare... Nej, nu får inte jag göra så här för det låter som att jag fånar mig. Som ensamstående mamma och röntgenläkare... Röntgen, det är väldigt lätt att säga andra ord när man ska säga röntgen... Röntgenläkare på Manhattan med arbete alla omöjliga tider på dygnet finns det en sak som är avgörande för att Barry ska få livet att gå ihop med dottern Lucy och lillebror som är på väg, en bra nanny. Rätt person kan vara avgörande faktor mellan harmoni och sammanbrott. Det kan också fel person vara. Entré Ashling. Erika Schmidts oemotståndliga pjäs Lucy, hette någon av de här Lucy? Ja, dottern heter Lucy. Är thriller och komedi i ett och den hyllad av pressen efter sin urpremiär i januari 2023. Så det här året hade den premiär på Minerta Lane Theater i New York. Richard Schmidt är regissör och manusförfattare för både teater och film. 2009 blev det också med Lucille Lortel Award, ett pris som hon nominerades igen för 2020. Så inte för den här pjäsen då. Kanske inte har gått tillräckligt lång tid. Den kommer att bli regisserad av Moa Åström som också regisserade det föreställningen jag såg idag. Vi ska se här, Everyone kommer att regisseras av Björn Lönner, som jag träffade faktiskt. Vi pratade lite grann om dem. De är väldigt trevliga på Playhouse Teater. Jag hoppas verkligen att jag lyckats sälja in det här nu, att gå dit. Det är inte svårt, det är ganska trevligt. Det är inte så en lång kväll. Man tar sitt glas innan, man tar sitt glas efter. Man njuter av bra teater. Och vad jag gillar med readings är att... det är inte massa jävla jox. Det är ingen regissör som har joxat till det. Eller någon scenograf eller kostymör som har tänkt och ska joxa till det. Och påstå och ta massa uppmärksamhet. Det är liksom det viktiga.
berättelsen och skådisarna. Och lite ledning av någon. Men inte liksom, ja, jag tycker nog att hon faktiskt ska... Det är ingenting sånt, tror jag. Och det är fantastiskt det här. Det som var så skönt med den här... Nu ska vi se vilka som spelade den här föreställningen. Den var skriven av David Auburn, regisserad av Moa Åström, som är jättebra och har gjort också... Hon har många bra föreställningar som hon har varit... Hon har också varit med på readings och spelat, men har också gjort... jättebra föreställning som de gjorde och som jag tyckte att de skulle ta till, som handlar om två kvinnor som lever i ett förhållande som är på en om någon kommer ihåg vad det är så skriv det under här, googla, de spelar bland annat på Teater 3, googla, jag orkar inte, orkar jag? Nej, i alla fall på scenen så var det Jennifer Lila och Joe Rideout. De var så jävla bra. De spelar alltså, det handlar om två så här, förstår du. En sommarkväll 1976 träffas Alice och Diana för första gången via sina jämnåriga döttrar som snabbt finner varandra till skillnad från mödrarna inledningsvis, men till deras förvåning börjar en vänskap snart gro mellan dem. Drygt 20 år senare så är de tillbaka på en sommar som kommer att forma dem. Aha, det var bara en sommar alltså, mer än de hade kunnat ana. Vad roligt, den heter Sommar 1975, men jag tänkte varför 1976, jag tänkte varför heter, ja, man kan se här 1976. Jag tänkte, varför heter den det? Jag fick fram att det var en mycket, mycket längre period av deras liv. Var det här bara under sommaren alltså? Sa han frågande. Va? I alla fall. Den här alldeles nyskriva pjäsen av Pulitzerbelönade David Auburn finns en bjudare och utpremiär så sent som i april 2023. Okej. På Manhattan Theatre Club New York. Det är en gripande och innerlig berättelse, en skärva liv där den djupa vänskapen mellan de två kvinnorna får stå i centrum. Styrkan de finner i varandra, den tilldrar självständigheten och vad de gör kanske för snabbt när närheten kommer allt för tätt in på. Jag tycker det var väldigt bra för den kändes väldigt... Jag tyckte den kändes väldigt svensk på så sätt att det är det här ullstrumpor och lite som vi svenskar har lite... Ja, hon, vad menar hon med det? Ja, jag tänker inte fråga om hon inte säger liksom lite det här lite reserverade. De två kvinnor som liksom är lite reserverade mot varandra och fortsätter vara lite reserverade mot varandra. En jättefin pjäs om liksom inga... Man tänker alltid, vem utav dem får cancer? Det är alltid så när det är två kvinnor tycker jag, så är det alltid en som får cancer och så den andra. Och jag ska ta hand om dina barn. Eller är det bara beaches kanske, jag vet inte. Men det här var väldigt bra. Och Jennifer Lila och Joe Ryder var väldigt, väldigt bra i rollerna. Och jag satt och tänkte, både de är väldigt musikaliska skådisar. Och David Auburns text är också väldigt musikalisk. För det är nästan som instrument att de... Alltså det är... De satte liksom alla de där tonerna eller noterna eller rytmerna eller alltihopa, allting satt perfekt. Så jag var jävligt nöjd. Nu tappade jag underlägget här och ni undrar vad det var som trillade. Gud, jag försvinner ur rutan nu. Här tillbaka. Alltså, men okej, okay, tycker inte alla att det här var väldigt bra? Att jag lyckades få till en sån där efter liksom 2 år av sända live eller vad det är jag håller på med här. Jag vill nu bara rekommendera den här. Det svåra med när jag går live och har sett någonting som inte går, alltså som en reading, det är att jag kan liksom inte riktigt säga gå och se den här, men gå och se nästa grej. För den är bergs lika bra. Och den ska handla om... Ja, vad var det jag sa nu då? Lucy, va? Nej, Everyone. Just det, den här objudna gästen som plötsligt dyker upp och ställer livet på ända för Mary Jo och deras två barn. Vad är det för gäst, kan man undra då? Och på vad sätt ställer den sig, ställer den liksom, är det så att det kommer ett spöke och ställer, är det liksom, nej men vad har ett spöke? Det här var någon som bodde här förut som har kommit tillbaka, det visar att det är spöke. Är det vi som är döda? Är det en sån pjäs? Vi vet inte. Men om ni den 23 oktober går på Playhouse och ser Everyone, så lovar jag att ni kommer få svar på många av de här frågorna som jag har ställt nu. Jag vill tacka för mig. Jag har chips som måste ätas. Jag är ledsen. Toodaloo.